Hej. Det är så att när det kommer till armeniska folkmordet så har jag blivit informerad genom internet. Jag tror att jag har läst på Wikipedia bland annat att förutom att de dödade barn, kvinnor och män, turkarna, muslimer, så våldtog de kristna genom sexslaveri. De tog sexslavar av, som var till exempel kvinna eller flicka. Jag minns inte vilken kategori det var, men de tog sexslavar av feminint kön. Därefter så våldtog de kvinnor mycket. Det var även kurder som gjorde det. Och de kanske våldtog flickor också, men det minns inte jag om det var så. Men det är möjligt. De klädde av barn nakna och dödade dem, har jag lärt mig också. Så det har varit riktigt perverst folkmord, det armeniska folkmordet. Och det var fel av katolsk magasin att inte nämna ett ord om hur perverst folkmordet var. Därför har jag nämnt det nu. Och mina källor är bland annat Wikipedia. Det kanske bara Wikipedia, men det skulle inte förvåna mig om allt är sant. För turkarna tillhör religionen islam och där så finns det som heter pedofili hos oss. Och det är därför som jag tror att det är möjligt att den här informationen är korrekt om massor av våldtäkter och sexslaveri. Så om det har jag sagt nu. Tack för visat intresse och att ni har sett videon.